En ny bro, den så kallade Stocksundsbron på stora vägen Stockholm-Norrtälje, har i dagarna börjat trafikeras. Varigenom man slipper ifrån den gamla låga träbron och den farliga hårnålskurvan. Bron skulle inte ha blivit färdig förrän hösten 1937, varför tillfartsvägarna ännu ej hunnit bli riktigt ordnade. Här passerar det första fordonet, en buss med länsstyrelsen, den eleganta bron. Före detta världsmästaren i tungvikt Max Schmeling har tillsammans med sin manager varit på besök i Sverige och gästat Bengt Berg för att jaga älg i de småländska skogarna. Schmeling lyckades tredje jaktdagen nedlägga en gammal 14-taggig älgtjur och får här enligt gammal germansk sed av sin jaktvärd mottaga en tallkvist vigd i det fällda villebrådets blod att sätta som en fjäder i sin hatt. En fullvuxen älgtjur är för tyska jägare det mest uppskattade jaktbyte som står att finna i Europa och dess hornkrona är en trofé som granskas med tacksamhet och stolthet. Höstdimman och höststormarna har börjat och nästan dagligen inrapporteras olyckor. Detta fartyg har i dimman gått på grund utanför Kaliforniens kust, men tur i oturen var att man lyckades rädda hela besättningen. Genom ett i dagarna träffat avtal har Gimo gamla bruk och sågverk försålts till Korsnäs sågverksaktiebolag, varvid driften vid Gimo kommer att nedläggas. Ett stort antal, cirka 600 försörjare, beröras av driftnedläggelsen, varför oron är stor i samhället. De uppländska bruken som en gång var så blomstrande försvinner ett efter ett. Järnbruket, sågen, kolhusen och den gamla smedjan står tomma och övergivna. Och slottet där en gång mäktiga bruksägare regerade är numera säte för högerns medborgarskola.